Okay. Vi tittar på den här uppgiften. Den säger så här temperaturen är vid en viss tidpunkt minus 2 grader Celsius. Vad blir temperaturen om ökar med 5 grader? Så vi har från början negativ 2 eller minst 2. Addera med 5. Då har vi 3. Om, vi har, om du har problem med negativa tal så här är det negativ 2 så är vi 5 uppåt 1, 2, 3, 4, 5. Så är vi 3 där. Här är det 0. 1, 2, 3. Okej. Och vi B vi har från negativ 2 minskar igen med 4 så har vi 3 grader Celsius. Ser vi där. Så har vi negativ 6. Så om det här är negativ 2 så ska vi 4, 1, 2, 3, 4. Så är det negativ 4. Negativ 6 menar det. Grader Celsius.